välkomna till den här invigningen. Ett flyg! Södertälje är ju, det är vårt hjärta och det är våra lungor. Det är här vi har vår bas. Vi har ju valt, som Lars-Henrik var inne på, att koncentrera forskning, utveckling, produktion men också inköp och marknadsfunktioner globalt till Södertälje. För vi tror att när vi jobbar tillsammans nära i de här tvärfunktionella grupperna så får vi fram bättre produkter till våra kunder. En stor applåd!